att se sig själv som den nya miljörörelsen är ju att vända perspektivet både för oss själva men också för de som lyssnar på oss. Men vi har ju alla resurserna som behövs för att möta miljö- och klimatutmaningen. Det är ju vi som äger och brukar marken som sitter på hela det här naturkapitalet. En yrkeskår som är otroligt intresserad, otroligt kunnig och faktiskt är de riktiga aktivisterna som jobbar med miljö varenda dag.